Men alltså vi måste ju snacka om en sak först. Vad är det? Alltså har du växt sen du satt i den här bilen nej, sist? Det har jag inte. Du är ju liksom nej. I åldern om man fortfarande växer på nej, en test. Ja, den har stannat helt. Är det så? Ja. Vet du vem du blev väldigt lik när du klippte dig? Vem? Dante i Hovet. Tycker du det? Ja! Nej! Jo! Ja, det är helt perfekt i så fall. Han är grymt snygg. Tycker du det? Jag tycker han ser bra ut. Men är det en komplimang till mig då? Ja! Jätte... Om han är skitsnygg, då är det en komplimang till mig. Ja, vad skulle du annars vara? Du och jag, Dante. Vi är svinsnygga. Har du träffat honom någon gång? Nej, han har inte träffat. Nej. Vad tycker du om lovet? Ja, jag tror inte vi behöver svara för det. De är inte jättenöjda, men det är tråkigt faktiskt. Det hade varit mycket roligare om de gillade det. Eller hur? Vad är det som händer? För folk tror ju inte att du kan vara seriös. Nej, men jag har svårt att vara seriös faktiskt. Jag lever i en komisk bubbla. Hela du är ett skämt? Ja, nej, men allting. För allt blir som ett skämt för mig. Jag ser allting som ett skämt. Så att det är liksom, jag kan inte ta någon seriöst. Det går inte. Men då tar du inte ens mig seriöst? Nej, definitivt inte. Vadå definitivt inte? Du är också en komisk figur. Liksom. Ja. Men du vill inte ha en tjej, men du vill ändå ligga. Ja, men jag har så dålig sexualdriv också. Alltså. Jaha, faktiskt. Vadå då? Det låter så jävla tråkigt. Men jag känner inte det här. Jag har vissa polare som när de vaknar upp på morgonen bara så här: idag ska jag knulla. Oj. Det är det de vaknar upp med. Så här, idag ska jag ligga. Okej. Okay. Det är mitt mission idag. Och det kan vara en tisdag? Det kan vara en tisdag. Och har inte de fått till det, då blir det så här, vad fan har jag gjort idag? Och vad har jag gjort? De kanske har lyckats klara värsta uppgiften, gjort massa bra grejer. Men de har inte knullat. Men vad brukar du tänka när du vaknar upp då? Om du inte tänker på det? Nej, alltså jag tänker bara att jag ska ha den roligaste dagen. Ja, det skulle ju kunna vara knulla. Det skulle ju kunna vara det, men det är inte det roligaste som finns. Nej, okej. Okay. Nej, det är inte det. Vi ska vara lite allvarliga. Det är inte det. Det är gött som fan. Men ja, det är gött, men inte det roligaste. Nej, det är det fan. Då när vi drar ut ett session, då vet de, okej, nu är det full bananas. Nu kommer Pontus gå loss och jag går loss när jag ska gå loss. Vad gör du då till exempel? Nej, men då dreglar du fullt ut. Jag börjar strula med busken. Alltså, förstår, varje kväll blir det så. Vadå strula med busken? Ja, men jag hamnar där liksom. Vadå i busken? I en buske eller i en... I en buske. Nej, har du med? Nej, i busken. Bokstavligt talat i busken. I och för sig, ungdomarna idag har inte ofta så mycket buske. Det var mer på min tid. Ja. Det är ju mycket brunkigare. Mycket roligare ju såhär. Med buske? Ja, man går runt och har mycket hår där nere. Har du bra buske eller? Nej, jag har fan inte det. Jag brukar faktiskt raka mig. Men ibland så brukar jag fixa så att det inte är helt rakat. Men jag tycker det ser så tomt. Det är såhär, men vad fan är det här? Och då ser man verkligen hur liten det är. Man bara worf liksom. Alrighty. Men om man har buske... Nej, men jag tänker att busken får den att se mindre ut. Ja, men det gör det, men då vet man också att det gömmer sig några centimeter där, så att man har till godo. Men när du väl har, det är bara som att dra upp locket på liksom en lögn och bara, det här är sanningen. Ja, där är han. Där är pillisvatten liksom. Då får du rakt i facet bara, det är just det. That's it. Men vet du vad som är en tröst för mig? Nej. Att alla i mitt kompisgäng har små också. Jaha. Så vi kan dra av den samtidigt och bara säga, vet du vad? Här kommer småkukarna. Ja. Sen kommer... En av polarna in i rummet och bara slaktar. Han bara, ja grabbar, buk. Då är det, alltså den är ej liten, den är stor. Alla bara, okej, worth. Men vet du vad som också är sjukt också? Vi kanske är 6 stycken. Jag kan inte släppa att alla dina kompisar har små kukar. Jo, 5 av oss har skitsmå. Jaha. Den sjätte har skitstor. Men fattar du, han har... Det roliga är att du säger, den sjätte. Ja, det här är 5. Ja, den sjätte. Den sjätte. Han har så stor. Ja. Alltså han väger upp för alla andra. Nej, alltså hans mått bara sätter upp oss och vi hamnar över medel ändå. Fattar du? Han bara carrier 5 stycken med sin dasa liksom. Men vad har han, jävla elefantkuk eller? Ja, den är inte lekande. Du vill ju verkligen bli skådis. Ja. Men måste man inte ha någon talang då? Ja, men... Jag är faktiskt... Nej, men förlåt, men jag trodde det. Jag trodde man behövde det. Ja, men i mitt fall så får jag öva upp mig. Ja, just så det. Jag är på väg. Men har du provfilmat för någon roll? Riktig filmroll liksom? Ja, jag vet inte om du har sett det, men vi har ju en serie på SVT Play som heter Stream som är ute just nu. Ja, och det är ju med, är inte det med han? Lill Al-Fadji. Ja, Lill Al-Fadji. Det här var din beskrivning av Lill Al-Fadji. Han är ju inte högre än så här. Nej, men det här var hans beskrivning. Du vet, han. Ja. Och jag visste inte vad man för det. Det här gjorde mig lika dum. Alltså, jävla liten igen. Du har ju haft corona. Ja. Ja, och
Nu har du inget luktsinne. Nej, jag känner jack. Alltså du menar ingenting känner du? Ingenting. Och nu kommer vi till det här. Det, alltså att inte kunna lukta folks parfym och de här goda grejerna. Mm. Det är liksom sekundärt. Men att inte kunna känna sin egna fjärt. Det är ju trakasseri alltså. Men jag måste ju kunna få lukta hur den luktar. Ja, jo. Så man vet om det är... Ja. Fan, alltså hur luktar mina pruttar liksom? Ja. Det är ju stelt ju, vadå? Så här, ibland så du vet, kan man vill ju veta så här, okej, fan, kommer det här lukta illa om jag fiser med fisen nu liksom? Ja. Du vill känna av läget lite. Ja, exakt. Nu kan du inte det. Nej. Man börjar gråta och gråta, jag känner ingen fis längre. Det suger. Jäklar vad tråkigt. Var det där ditt bästa gråt? Nej men då måste du börja tänka om att bli skådespontus. Nej men om det där var ditt bästa gråt, nej, var det ditt bästa? Nej det var bara lite snabbt. Bara visat vad det lilla känner. Skulle du kunna pressa fram en tår? 100%. Kan du? Ja det kan jag. Okej, då vill jag se det. Ska vi göra det? Ja då vill jag se, pressa fram en tår. Ja vänta, jag måste fan fokusera. Vad jag är för glad för det här just nu. Sorry. Det är så svårt när man... Jag gjorde det i streams, då fick jag fram när de skulle klippa mig. Jo, men tänk på liksom att det är så här det funkar på en inspelningsplats. Du kan inte bara ja, säga... Ja, men nu sitter jag med dig i bilen. Ja, men det här är ju inspelning. Det är viktigt, pressa ur en tår nu för fan. Ska du bli skådis eller? Ja, du kan inte peta i ögat. Jag kan dra lite handsprit i ögat på det. Nej, fan, jag levererar inte. Fan nu kör jag mig kaff. Men jag kan fan. Ja men han kan gråta. Jättebra. Se, när han ska söka in på scenskolan. Men jag kan det. Jag ska bara pressa ihop. Okej, drar du ut med sig. Vad fan. Är de glansiga nu i alla fall? Får se. Ja, det är de. Ja, du får visa glanset. Ja, han är glansig. Ja, men nu du börjar bli en riktig skådis nu. Eller hur? Ja, nu måste se att den här människan är ledsen i alla fall. Ja, han är ledsen. Han är riktigt jävla ledsen. Helt ärligt, jag har levt ett jävligt glatt liv alltså. Så jag har svårt att ta fram... Det har hänt tråkiga saker såklart, men inget så här... Nej, jag är inte en sorglig människa. Nej. Är jag inte. Ja, vissa tycker det. Tycker du det? Men kommer smygbögen sig av fantasier som du har själv på riktigt, Pontus? Nej, alltså... Nej, men... Det är ju kul. Det vore inte konstigt. Nej. Har du lekt med någon annan man någon gång? Nej. Snabbt svar. Jo, men ni har i alla fall... Vi har ju i alla fall gjort riddargrejen. Ni har gjort riddargrejen du och polarna. Är det närmsta du kommer komma ett bögeri? Ja, det är det nog. Men man kan ju heller inte riktigt veta om man inte har testat. Nej, det där gjorde Ricky Gervais ett skämt alltså. Skitkul. Just det där. Okej, suck his cock now. You don't know if you haven't tried. Skitkul. Nej, men tänk om du bara så här, du vet, precis första gången det händer att du kanske går ner på en man. Ja. Och så känner du att... Ja, det här var ganska bra ju. Och inte bara bra, det var gott. Det var roligt, det var härligt. Du kanske blir kåt. Ja. Det vet du inte. Nej, man vet ju inte om man inte har testat. Du tror inte att du skulle vara bra på att suga kuk? Nej, det tror jag inte att jag hade varit. Varför då? Nej, för det första så hade det... Jag hade aldrig kunnat gå ner så det har jag aldrig gjort det. Vadå, det var ingen jävla bugning här då? Nej, hallå, Ers Majestät. Ers Majestät, ja absolut. Va? Är du bra i sängen? Det går inte att säga. Hur ska man säga det? Det är ingen som kommer tillbaks efter att jag har haft sex med dem. Nej okej, men där har du svaret. Ja. Men hallå, bara så här. Men någon Pontus, någon har ju kommit tillbaka. Nej, jag tror inte det. Fan, jag skojar. Så jävla dålig kan det inte vara. Nej, det är för dålig marknadsföring. Ja, för helvete. När ska du flytta hemifrån? Jag har faktiskt inte gjort det än, men jag håller på att spara alla mina pengar till att skaffa ett boende. Jag köper ju ingen drip, ingen så här, inget onödigt. Inte förlåt, vad är drip? Vad fan är drip? Du är lite drip på det, har inte du? Moncler, det är drip. Det Martin, jag drippar mannen! Yay. Det här är det värsta drippen alltså. Och det är att man har något som är lite dyrare då eller? Ja, jag fattar. Men du skulle ha råd att drippa om du ville. Ja, det hade jag kunnat.
Men du gör i samarbete? Nej. Varför annars? Nej, vi... Ja, du tänkte med företaget? Nej, jag tänkte att du ska ge mig en overall så har jag den på mig. Ja, faktiskt. Det skulle jag lätt kunna göra. Sitt, ja, om du sitter i bilen med den där. Spikat. Men jag undrar om den är... Nej, den är till. Den skulle funka på mig. Ja, då hade... Ja. Kolla, fattar om du bara byter huvudet på oss. Fattar du det snäckt? Ja, det hade man ju velat göra omgående. What's going on? We gotta figure things out here, Martin. What do you see? What's that? What's going on here? Hur uttalar du Sydneys... Nej! Nej, jag vet redan svaret på den. Du vet det redan? Ja. Har du sett den än? Vad sa du? Nej, men man har ju hört det där skämtet. Men jag vet inte. Du, hur man säger Sydneys, vad heter det? Nej. Eller, kör då. Kör. Hur man säger Sydneys, vadå? Sydneys, vadå? Hur man säger Australiens... Typ huvudstad eller? Hur uttalar du? Sydney uttalar... eller Sydney. Ja, typ, vad säger man då? Men vad heter den där då? Är det Canberra? Canberra, är det så man säger? Jo. Ah. Men det var en liksom, det var en mindfuck. Men nu kommer den riktiga frågan. Okay. Hur uttalar du USAs huvudstad? Säger du New York eller New York? Vet du vad, du tycker det är så jävla kul. Det är det värsta med skämtet. Du tycker att det är så kul att höra. Men är det så kul att de säger New York? Ja, nej, det är det you worry då. Det är inte så. Dissar du mig nu eller? Det är inte alltså. Det är inte så. Tyckte inte du att det var roligt första gången du såg det? Nej. Men då. DC Washington. Det är min bästa. Är det? Ja, Washington DC. Ja. Inte DC Washington. Ja, Washington DC. Washington DC. Got you! Ja, det är jätteroligt. Nej, jag får byta ut den. Jag ska byta bara ut den. Du är grym allmänt. Men ja, skit i de två, för de är skit i tråkiga. Åh, gud, jag blir alldeles svettig. Ja, oh, för fan. Nej, det är bra med ärlighet. Jag gillar det, Pontus. Ja. Jag gillar, uppskattar det. Jag uppskattar det. Men du är inget jävla facit. Glöm det. Vilken svensk influencer-tjej skulle du helst vilja bjuda hem på lite chips? Oj, bra fråga. Ja, tycker du. Fan. Nej, jag vet inte fan. Ja, men du vet, fast du vet. Nej, jag lovar, jag vet. Jag börjar leta efter i handtaget. Hjälp mig ur den här situationen. Får jag lukta dig under armen då? Ja, lätt. Men nu, vet du, det här är lite farligt ju, för jag vet ju inte hur jag luktar nu eftersom jag inte har någon lukt inne, men kör. Ja, du menar så. Ja, du menar så. Jag kom då. Det var det då. Det var bra. Var det bra? Ja, det var bra.